Tjena tjena, idag ska vi öppna 3 stycken adventskalendrar ifrån Dollarstore. Dollarstore har precis öppnat här i Kalmar och jag var ju tvungen att springa dit givetvis. För att jag brukar ju öppna några adventskalendrar därifrån. Och de hade 3 stycken. Det är Sense Collection, deras Time to Enjoy Advent Calendar with Bath och Body Treats. Det är deras Sense Beauty You Are Something Magical Makeup Advent Calendar. Och det är Stiss New Nail Polish Advent Calendar. Och jag tänkte istället för att göra 3 separata videor så drar vi igång det här ganska snabbt och öppnar de här. De här kalendrarna kostade 160 kronor styck, alla 3. satt i halsen. Och det är antagligen det billigaste som jag har öppnat i år hittills. Jag brukar också öppna några ifrån GKs. Och kommer det fler på Dollarstore så gör jag definitivt en del 2 med det här. Men jag är inte säker på att jag kommer till Ullared till exempel. Och det är inte säkert att jag... att det kommer fler på Dollarstore. Det brukar finnas lite från teknik och lite. Men jag vet inte om det kommer. Vi får se. Så jag tänkte att vi drar igenom de här ganska snabbt. Generellt så är... Jag har jättemycket videor på min kanal där jag testar sminker från Dollarstore och normal och massa så, om ni vill se liksom vad jag tycker allmänt. Men överlag så tycker jag att de här billiga kalendrarna generellt är lite mer för den yngre generationen. Och det är inte för att det inte kan finnas bra grejer, men ofta så är de liksom inte någon dunderkvalitet. Det betyder inte att saker är dåligt, de är inte alltid bara, ja, ah, det är liksom inte, ja, ah, det är inte samma standard som vanligt smink. Och med det sagt så vill jag säga att jag har testat lite utav det absolut bästa och det finns jättemycket trevligt på Dollarstore och normal och så. Det här är alltså Stiss Nail Polish Calendar och det är helt enkelt, jag tror jag lägger det ner, det är helt enkelt 24 stycken naglack som jag tänkte att jag skulle visa färgerna på så att ni får en bild. Först så är det, alla verkar vara i en bra fullstorlek, 15 mil alltså. Första färgen är ett krämfärga, eller en krämpolish med rosa. Jag tror att jag kommer behöva lite mer plätt här. Jag behöver också en pincett som jag inte använt på några kalendrar. Den första är alltså ett rosa krämpolish. Oh, nästa ser jättefint ut. Nästa är... Går så där nu. Nästa är ett glitter nagellack. Rosa glitter. Ser jättefint ut. Vill man ha full... glitteranvändning på de här så kan jag rekommendera att ni målar ett lager, låter det nästan torka klart, sen tar ni en liten svamp och målar på svampen och trycker på så att ni liksom täcker hela nageln med glitter. Okej, rosa och rosa. Den är inte det lättaste att öppna ska jag säga. I nästa så är det ett lite likt det jag har på ögonen då, lite såhär maroon, rött, lila hybrid typ. Det är nummer 23. Ser också supergullig ut. Jag vet inte alls hur kvaliteten på de här är. Ni får gärna berätta det nere i kommentarerna. Om ni har testat Stiss Nail. Oh, nail polish. Åh, jävla vilken fin. Okej, det här är ett rött glitter. Kolla vad tjusigt hörni. Okej, rött glitter. Jättegulligt. Lucka nummer 5 är vi kvar på rosa. Det här är ett metallic rosa. Gulligt. Det är nummer 117. I den sista på den översta raden då så är det ett guldglitter. Jag älskar glitter. Det här är ett gulguldigt glitter. Det ser nästan lite neonigt ut. Ser ni det? Att det är lite skrikigt liksom. 161. Jag vet inte om de här nagellacken finns att köpa någon, alltså i enskilt. Jag kan inte svara på det faktiskt. Lucka nummer 7. Vad ska vi se här? Jag ska försöka inte fusköppna, men jag orkar inte hålla på om vi ska få ihop alla 3 kalendrarna i den här. Här har vi det svarta nagellacket som vi alla måste äga såklart. Det är i färgen 01. Absolut rimligt. Svart nagellack alltså i lucka nummer 7. I lucka nummer 8 så kommer det klassiska röda. Det är 21 som är en mer klassisk röd i skillnad mot från de andra. Tänk dig de här röda med det röd glittriga över alltså. That's cool. Oh, 9, jättefin. Okej. 9 är det blåa. Alltså jävla vilken fin blå. Det ser ut nästan som att ha lite glitter i sig, men jag tror att det är ett krämfärgat. 57.
Sedan är det lucka nummer 10. Och i 10 så har vi ett rött glittret igen. Fast det är inte stora glitterkorn, utan det är små små glitterkorn i. Ser också svinfint ut. Shit, jag gillar ändå att det är, alltså fatta att köpa det här, du vet, till ett, till en familj som har massa människor som målar naglarna, du vet. Då är du kittad för året liksom. För 160 spänn. That's nice. Oh, den här färgen. Det är alltså små glitter igen. Typ en lila. Blå lila, eller kall lila. Skitfin, okej. När jag har öppnat alla de här så kommer ni få en närbild på alla färgerna. Det här är... Ja du, det är rosa och vitt glitter, lite udda färg, inte jättefint tycker jag. Men ja, jag vill verkligen veta, ni måste lämna kommentaren nedanför, vilken var er favoritfärg i den här kalendern. Lucka nummer 13. Oh, silver. Här har vi ett metallic nagellack i silver. Oj vad fint. Jag vill veta om kvaliteten på de här är något bra. Jag kanske väntar med... Åh, jag ska bara blända ut mitt svett igen, hörni. Fan vad svettig jag blir att sitta framför de här lamporna i flera timmar och bara öppna kalendrar, hörni. Blir helt till mig. Jag vill jättegärna veta kvaliteten på den här. Om ni tycker att den här kvaliteten är helt ok, då ska jag definitivt spara några färger. För det kommer perioder där jag målar naglarna, framförallt tånaglarna. Oh my goodness! Kolla vilken färg! Vilken teal, eller så här blågrön. Jävlar vad fin! Nej, men det finns definitivt en tid där jag faktiskt målar naglarna, så... Oh, gud vad mycket fina färger. Mycket finare färger än de här andra som jag öppnat, vet, OPI, SE och sånt. Kolla den här då. Oh my goodness. Riktigt sån metallic orange. Okej, okej. Nu öppnar jag de här tre rad. Jag orkar fan inte. Krämfärgat, väldigt nude, mav mer. Rosa, brunt typ. Svinfin, vilken jävla mix på naglack, hörni. Sen har vi guldlack och det är ett metallic guld, så den här blir ju som en jättefin sheen. Alltså shit, tänk dig att matcha några av de här, tänk typ de här bara ihop. Ho, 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 ho. Och den här luckan, vilket nummer är du? 18 är vi på. I 18 så har vi ett ljust rosa som är lite mer baby rosa, alltså baby pink. Ja, det är bra, Margareta. Pink är rosa på engelska. Jävla idiot. Alltså jag, inte ni. Obvi. Herregud. 19 hoppar vi över till. Genomskinligt. Så topp och botten lack gissar jag. Det här är alltså en genomskinlig, skinligt naglack som ni kan använda som topp och botten. För att skydda manikyren. Ett till rosa. Det är ändå alltid, majoriteten är alltid rosa i dessa kalendrar. Det måste ju vara den mest populära färgen. Ja, ja, smink här nere. Ja, obviously, men svart smink där nere kanske inte var så bra. Men rosa är alltid den färgen som är överdrivet flest av. 21. Okej, kolla den här. Kolla den här. Tänk dig de här ihop. Jag dör. De här måste jag spara. Jag måste det. Åh, jävlar vad fina. Okej. Tre luckor kvar. 22, där har vi ett vitt naglack. Alltså här får du ju alla naglacken du behöver. 22 är färgen 02 i vitt. Och sedan har vi 23. Oh! Det är ett rosa glitter med holographic i sig. Alltså det är blått, rött, grönt, ni fattar. I massa olika färger i den. Åh, jävlar vad fin. Och sen i sista luckan så trodde jag att det skulle vara ett rött, men det var det då inte. Utan det är ett sånt här sheer, skimrigt, rosa variant. Och där har ni då hela den, jag stannar inte kvar längre på den här. Det här är, jag har ingen aning om hur kvaliteten är på den här, men om ni har till exempel ett gäng ungar hemma som älskar att måla naglarna och sånt. Alltså det här är ju typ den perfekta kalendern, här har ni ju alla färger som ni kan tänka er. Verkligen. Så det var ju nice. Jag plockar bort den på golvet, sen hoppar jag bara upp nästa. Jag tror att jag tar den här som heter 24 Beauty Bath och Body Treats. Och det här ska väl då både vara till badet då och till kroppen. Och kanske lite till ansiktet. Det brukar vara lite olika. Vi hoppar direkt över till den här. I lucka nummer 1. Jag tror jag får lägga den ner så att vi får undan lite. I lucka nummer 1.
Jag har inte testat något av det här heller, så jag kan inte säga någon, eller jag har testat lite förresten, för jag har ju öppnat de här tidigare år, men inte mycket. Det här är Sense Deras Time to Joy Hand Cream with Flower Scent. Handkräm börjar vi med alltså. I lucka nummer 2 så har vi min favoritgrej i kalendrar. Vad är det? Vad är det roligaste jag vet att få, hörni? Det är en nagelfil, men den är i alla fall glittrig. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är det spåredes. 3:an har jag här borta. It is what it is. Fan vad den här var svår att öppna. Det är så ofta tyvärr med ganska billiga kalendrar att de kan vara lite svåra och knuckliga. Det här är Time to Enjoy Hair och Body Mist med Flower Scent. Fy, luktar fruktansvärt. Okej. Okay. I don't want it. You can keep it. Dollar Store. Vill ni att jag gör en ny testa smink från Dollar Store, så skriv det i kommentarerna, för att då gör jag det så fort kalendrarna är över här nu. Lucka nummer 4. Här är en ny doft. Nu ska vi se. Shower gel har vi här. Den heter Time to Sparkle with Vanilla Scent. Vad är det bästa jag vet? Jag måste dofta hur mycket vanilj den doftar. Jag känner ingen vanilj. Jag är inte säker att den... Ja, vet fan. Shower gel med vaniljdoft som inte doftar vanilj. Så jävla besviken hörni. 5:an har vi här uppe. Fan vad svår den här var att öppna. Åh, här har vi en face scrub. Time to Sparkle Exfoliating Face Scrub. Jag sa ju det att det är lite ansiktsvård. Lucka nummer 6. Där har vi sån här fotdelare. Ni vet sån här som man sätter mellan tårna. Men det är i alla fall 2. Tidigare så har vi fått en sån här i de här billiga. Men det är ett 2-pack så du kan sätta mellan tårna då för att separera dem när ni målar naglarna. Det är ändå, alltså, ja... Är det spårades? Så, är det med det? 7 har vi här uppe, ska vi se. I lucka nummer 7 så har vi body peeling. Det här är Time to Sparkle body peeling. Och det är då i den här fresh flower doften som vi fick förut. Det är alltså skrubb till kroppen, den här luktar ändå gott. Måste jag säga. Spännande, spännande. Jag var hos mina syskonbarn igår. Och Olle då, som är 3, han säger så hela tiden. Spännande. Spännande. Allting är spännande. 8 har vi här. Så nu är det liksom myntat här. Åh, fan. Det är så jävla lätt att öppna den här. Jag river ju upp hela kalendern när jag ska öppna något. Det är ju tyvärr ofta så när man öppnar ganska billiga kalender. Att det brukar vara så. Här har vi fått en face wash med vanilla scent. Med andra ord, de har lagt i kroppswashen och skrivit face på den. Face wash! That's cute. Alltså för någon som är lite yngre så kommer de ju säkert uppskatta de här en hel del. Och jag tror definitivt, alltså det finns äldre än barn och ungdomar som kommer tycka det här är kul också. Det är bara det att för mig så finns det inte så mycket att säga, för att jag har inte testat de här sakerna. Så jag kan inte säga så mycket. 9 har vi här borta i alla fall. Foot cream har vi fått där sen. Kan vi ha fotmanikyren hörni? Foot cream time to sparkle. Den luktar också jättegott. Fräscha blommor. Väldigt snygga förpackningar tycker jag. För att vara så billig liksom. 10 har vi här borta. Oj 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 vad svårt. Shampoo. Vi har också fått shampoo, har vi fått. Också den här blomdoften. Den luktar också gott. Så lite shampoo for us. That's nice. Perfekt till gympapåsen. 11. Och nej. De här hatar jag. Aldrig förstått meningen. Det här är alltså någonting som man ska ha till badet. Det är som små... Tänk att det är typ som en badbomb eller typ så här som smälter liksom i badet. Jag får väl testa, jag brukar i regel spara badgrejerna ändå. Eftersom jag och min fästman Fredrik badar en hel del. Lucka nummer 12 givetvis.
Där har vi en conditioner. Så vi har fått balsamet då som ska matcha schampot. That's nice. I like that. 13. Har du fått en badmössa eller? Jag ska ha den på mig en stund. En badmössa har jag fått. Sunny. Och så söt jag är. 14. Body lotion i den här vanilla scenten. Jag vill veta om den här doftar mer vanilj liksom. Jag kände ingen vanilj på den andra alls. Inte är den på den här heller. Måste nog slita upp dem sen och testa, tror jag. 15. Fan vad svår den här att öppna. Om vi liksom inte släppa. Det blir bara små pill av dem. Ah, en sån här cuticle klippare. Alltså som man då ska kunna använda så här för att, alltså på fötter och sånt, för att ta bort små, ni vet, såna här. Konstig grej av mel. Jag blev inte mindre varm av den här på huvudet. Ska jag berätta för er. Jag blev snarare faktiskt ganska mycket mer varm. 16 har vi här borta. Face mask har vi fått där. Face mask moisturizing. Moisturizing face mask. Som inte doftar ett dritt. Åh, är så fin. Åh, när ska jag på mig nästa kalendervideo när jag inte orkar fixa håret innan. Så att 17. Lilla fotsaltet. Alltså lilla, det är så här som man lägger i fotbad. Alltså fine. 18 är stor. We like them big. Okej. Okay. Åh, men kolla, jag får inte upp luckorna ens. Alltså jag är inte brutal med den här mer än jag är någon annan. Men det här är ett litet med bath crystals med vanilla scent. Den här ska jag definitivt spara och testa i badet i alla fall. Bath crystals with a vanilla scent. Okej. 19 har vi här. Lip balm har vi fått där. With a cherry scent. Okej, läppbalsam med körsbärsdoft. Mmm. Luktar skitgott. Älskar läppbalsam. I alla prisklasser älskar jag läppbalsam. Bara det är läppbalsam. Det är jättevarmt på huvudet nu, men jag ska stå ut i 4-5 luckor till. Ska ni veta. 20. En tvål. Skulle jag gissa att det här är. Sop. En liten stjärnsop som faktiskt luktar sjukt gott. 21 har vi bredvid. Behövde bara flika upp den här så. Där är det day cream, alltså en dagkräm, återfuktande kräm till ansiktet, dagtid. That's cool. Och det var 21. 22 har vi här borta. Liten badbomb. Luktar gammelmormor. Ni vet sådär lite. Ja. Det är lunch. 22, 23 har vi här borta. Och det är en kärna. Också badbomb tror jag. Bath fizzer. Gud vad roligt. Älskar ju att bada. Och den här är glittrig. Man kan se glittret här. Kolla. Nej, det var ett litet hål. That's cool. En liten bath fizzer. Och sista luckan i den här kalendern från Dollar Store är. Nej. Oj. Varför tog de inte bath fizzern sist hörni? Det är en sån här liten. Ni vet, sovmask. Som man kan ha. Accessoarerna dödade ju den här i alla fall. I love that for us. It's beautiful. Alltså den här är absolut okej för 160 spänn. Alltså det går inte att jämföra med någonting som kostar mer liksom. Definitivt rolig mix. Olika typer av produkter. Tror definitivt att den yngre generationen, en tween, kommer att älska den här. Och jag tror definitivt att det finns vuxna som skulle älska den här också. Så jag är inte negativ på det sättet. Men fan nice alltså. Really, really nice. Sedan har vi ifrån Sense Beauty då den sista, och det är deras makeup advent calendar. Den här videon är ju redan ganska lång, men jag ska inte vara långsam med den här heller. Utan vi kör direkt här. 24 luckor smink ska vi alltså ha. Ska vi se om det är några vettiga grejer i den här.
I första så har vi fått en concealer. Och jävlar. Här börjar vi liksom på concealer i en kalender. Och jävlar vilken ful färg på mig. Han skulle få mig att se orange ut AF. Okej. Jag, är det någonting som gör mig arg så är det concealer i kalendrar. Det är ju... Oh, jag kan inte ens förklara med ord. Tvåan har vi här uppe. I tvåan så har vi en cream eyeshadow. Oj, vilken fin färg. Okej, kolla vilken cream eyeshadow. Den där måste jag testa. Kolla vad söt. Oj, vad gullig. Okej. Krämögonskugga i lucka nummer två. Trean har vi här. Det ser ut som att det är någon typ av penna, tror jag. Jajamän, Kajalis. Åh, den här lilla pinsetten. Sense Beautys kajalpenna, tror jag bara. Det står inte ens vad det är för någonting. Men det är en svart liten kajalpenna. I den. Fyran har vi här uppe. Där har vi en liten pennvässare. Obligatoriskt i en sån här liten billig kalender att man alltid får med en pennvässare. Och det är ju absolut givetvis ett måste när man har pennor. Så, that's fine. I nästa så har vi en liten mascara. En liten, liten mascara. Jag vill se hur den ser ut. Ja, ganska standard liksom wand i lucka nummer 5. That's also super fine. Lucka nummer 6. Ett lip balm i samma förpackning och ser lite lik faktiskt, så är det softening lip balm med lite lite färg i sig. Lite glitter och lite rosa och så. Ett litet lip balm. 7. Har vi här uppe. Oj oj. Där har vi en sån här liten usken pensel, ni vet, som jag alltid skrattar åt, så ska jag göra med den här. Men en, någon som aldrig, som mest leker med makeup eller som aldrig haft något smink innan, kommer ju såklart att tycka att det är roligt, måste jag säga. Lucka nummer 8 har vi här. Och det är sparkling eyeshadow. Och den ser skitsöt ut faktiskt. Det är 4 stycken ögonskuggor, 3 skimriga och en brun varm matt. Där kan man göra fantastiskt mycket fina ögonsminkningar, men jag kan säga. De här skimrarna brukar vara jättefina ifrån de här budgetkalendrarna. That makes me glad. 9 har vi, här är det. En liten sån här applikator. Jag har inga ord. Jag finner inga ord. Jo, har vi här borta. Där har vi mer. Det är eyebrow powders. Så vi har fått en palett här med... Jag ska bara få ut den. Så att det inte glimrar i locket. Oh! Med 4 stycken matta, bruna ish färger som du kan använda i dina ögonbryn. Skittrevligt. Och de där går också absolut att använda som ögonskugga. That's nice. 11 har vi här borta. En liten pensel till. Och den är fan liten alltså. Och den är stubbig. Och här är vass. Men det är en liten pensel. For show. 12 har vi här borta. En bronzer. Sunkissed bronzer. Inte lika katastrof som concealer. Men fortfarande kanske inte världens najsigaste. Fin bronzer. Den hade passat bra på mig. Ska jag säga. Så en liten bronseluring. 12. Då är vi halvvägs på den sista dollarstorkalendern. Vad roligt. 13 är här borta. Och där har vi återigen en liten pensel. Den kommer ju då att kunna använda till das bronzer. 14 har vi här nere. Där har vi ett blush också. Jättefin blushfärg. Den här tror jag jättemånga kommer tycka är fin. Det är som en ganska neutral, alltså den ser lite skrikig ut, men de brukar inte vara dunderpigmenterade. Ganska neutral rosa färg. Som jag tror många kommer gilla. 15. Inga läppprodukter hittills eller? Det lär ju komma något gloss eller något eller? Här kommer en liten läpppenna.
en rosa-ish läpppenna. Lite mer åt det nudiga hållet än rosa, men still rosa. Så, här har vi då ett fullstorlek, oj, läppstift i lite samma nyans. Jättefin färg. Kul när det kommer lite läppprodukter också, tror jag. Det är det många som gillar. Speciellt är det många som börjar där i sminkvägen med lite... är det 17 nu? Ja, det är det nog. Med lite läppstift och så. Sedan har vi en hårnål, tror jag. Ja, det är en hårnål som det står love på. En sån som man sticker i. Ändå gullig, tycker jag. Hicka. Där är vi. Herregud. Blir helt blind efter en stund. Där har vi Smoky Eyeshadow Palette. Och det är alltså två skimriga, två matta. Eller den svarta ser lite semi-skimrig ut. Inte riktigt lika skimrig som de andra, men inte heller riktigt matt. Söt då, med små paletter. Vi går in på 20 då. 20-talet. Och där har vi ytterligare en sån här liten, ni vet, som man applicerar med. 21. 22. Nej, jag hoppade över 18, förlåt mig. I 18 har vi ett lipgloss. Och det är ett jättesött lipgloss, titta. Det är genomskinligt med lite lila skimmer i, liksom. Jättegulligt. 21 har vi en stor här borta. Det är såna här små klisterlappar, ni vet. Som man kan sätta både på naglarna och så, tror jag. På kroppen kanske. Som temporary tattoos. 22 har vi under här. Det är en liten spegel, också standarden i de här billiga kalendrarna. Och 23. En highlighter, en liquid highlighter har vi fått. Vad kul att de har börjat på så här kräm spåret i de här. Det är så himla populärt nu ju. En flytande highlighter, jättefin färg också. 23, öppnade jag den? Ja, det gjorde jag ju nu då ju. Då är det dags för sista luckan i den här kalendern då. Och det är lucka nummer 24. Och det är ett litet bracelet, ett litet sparkles armband. Och den här kalendern är precis som de här billiga kalendrarna brukar vara. Rolig mix, olika typer av saker. Perfekt om man är nybörjare och bara vill leka lite eller så. Absolut en helt okej kalender. Jag tycker att alla tre de här är liksom, det är 160 spänn. Det är definitivt en rolig grej. Det finns jättemånga som kommer tycka att det här är jätteroliga kalendrar att få. Men det som jag tycker är allra bäst är nagellackskalendern. För där, alltså, det är sjukt fint färgval och... otroligt rolig mix, måste jag säga. Tack för att ni kikade idag. Om det kommer fler på Dollarstore så lovar jag öppna fler. Det är inte säkert att de får fler i den här butiken. Det är inte säkert att Dollarstore har fler, I don't know. Men hojta gärna till ifall ni ser fler. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Det är den här lilla röda knappen precis under videon som ni trycker på för att få informationen när jag släpper videor. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen supersnart.